Och lopp 6, det har cirka 100 meter kvar till start. Där lämnar startbilen fältet. Snabb ut nummer 2, Farmer Jack. Galopp är det för nummer 4, Ibiza Nalan. Utifrån kommer nummer 6, Hövings Unbeatable. I rygg på ledaren nummer 1, Earthquake Neo. Ner som 3, nummer 6, Hövings Unbeatable. Först utvändigt en bit ner nummer 3, J.A. Connibell. Får nu framför sig nummer 6, Hövings Unbeatable, som tar första häst i andra spår. Tredje inne för 9, Moons Ballerina. Ledande nummer 2, Farmer Jack. Kom upp till 500 meter. Gör det på en 14. Har i ryggen nummer 1, Earthquake Neo. Först utvändigt nummer 6, Hövings Unbeatable. Där bakom i andra par utvändigt nummer 3, G.A. Connibell. Tredje invändigt för 9, Moons Ballerina. Och avsluta invändigt, det gör nummer 4, Ibiza Nalan. Led anför gör nummer 2, Farmer Jack, tillsammans med Stefan Söderqvist. I rygg på ledaren finns stallkamraten 1, Earthquake Neo. Och vi kom upp till 1000 meter, gör det på en 15,1. Som trea, nummer 6, Hövings Unbeatable. Där bakom nummer 9, Moons Ballerina, som 4 på innerspår. Först utvändigt en bit ner, 3, J.A. Connibell. Avsluta invändigt, det gör nummer 4, Ibiza Nalan. 800 meter kvar av loppet. Vi ser ledningen nummer 2, Farmer Jack. I ryggen nummer 1, Earthquake Neo. Som 3, nummer 6, Hövings Unbeatable. Först utvändigt en bit ner nummer 3, J.A. Connibell. Innanför där är nummer 9, Moons Ballerina. Ut i andra spår, Robert Berg bakom nummer 6, Hövings Unbeatable. Får ut framför sig också nummer 1, Earthquake Neo. Som 4, nummer 3, J.A. Connibell. Tappar invändigt, gör 9, Moons Ballerina. Avslutar gör 4, Ibiza Nalan. När vi alldeles strax svänger på upploppet så är det ledning för nummer 2, Farmer Jack. Utmanas av nummer 1, Earthquake Neo 6, Hövings Unbeatable. Där kommer också nummer 3, J.A. Connibell 4, Ibiza Nalan. Leder gör nummer 2, Farmer Jack. Här kommer nummer 1, Earthquake Neo. Nummer 2, Farmer Jack har ett klart grepp om loppet. Utmanar gör nummer 1, Earthquake Neo. Men nummer 2, Farmer Jack. Diskvalificerad nummer 3, J.A. Connibell med Thomas Madsen. Resultat lopp 6, Grand Slam 75, tredje avdelning. Här segrar program nummer 2, Farmer Jack och Stefan Söderqvist på segertiden 14,1.
På andra plats nummer 1 Earthquake, 9 Fredrik Persson och 3 nummer 4 Ibiza Nalan Hans Krevas ordningsföljde mål 2-1-4. Farmiak är uppfödd av Ekeri Finans Täby aktiebolag. Det är Karlsson och Melody Trader Europe aktiebolag som äger, tränare av Fredrik Persson i Sulkun, Stefan Söderqvist. Och då hälsar vi Stefan hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 2 Farmer Jack. Hemma seger i lopp 6. Stall Persson körde gjorde Stefan Söderqvist. Farmer Jack, gratulerar. Tack så mycket. Hur mycket tänker du på eventuella loppscenarion innan? Ja, det är klart det fanns väl lite alternativ, men hästen var pigg i början och gav sig iväg, så att det var inte så mycket att välja på då. Sen låg han ju på hårt under vägen, så att jag var orolig att det skulle sätta sig till slut, men det gjorde det inte ändå, så att det var tappert gjort av han. Ja, vad kände du upploppet ner? Nej, men det fanns en växel till när det kom hästar ut i banan där, så att han gick undan på ett bra sätt. Men låg på nästan för mycket? Ja, det gjorde han. Han hade gärna kunnat få vara lugnare. Vad tycker du om hästen i övrigt? Nej, men det är en jättefin häst. Det har han ju visat många gånger, så att han gör det bra. Gratulerar. Tack så mycket. Då ska vi ta och hylla vinnaren i lopp 6. Hemmaseger. Fredrik Persson tränar i sulken. Stefan Söderqvist bakom nummer 2. Farmer Jack.